TFFs finske försvarare Tomo Turunen är tillbaka i laget när vi tar emot Assyriska på Vångavallen imorgon. Mittbacken gjorde ett inhopp redan i förra matchen mot Värnamo och känner sig nu redo för att starta. Och han är riktigt spelsugen efter sitt långa skadeuppehåll. Jag tycker vi har stor chansen att vinna imorgon. Det är hemmaplan och Assyriska, de spelar i konstgräs i hemma, så det är mycket skillnad när du spelar som normalgräs. Du gjorde ett inhopp i förmatchen mot Värnamo. Hur känns formen här? Ja, det var en dålig match, men jag spelade 20 minuter ungefär. Ja, ja, det var okej. Det var mycket roligt att spela. Det var ingen rolig match däremot. Vad sa du om insatsen? Ja, som jag sa, att det var en jättedålig match. Men det är en ny match imorgon, så vi ska ta 3 poäng imorgon. Vad vet du om Assyriska? Ja, inte så mycket, men jag tycker att det har bra lag. Och bra spelarna. Ja, vi får se imorgon. Det är förhoppningsvis ett taggat TFF som kliver ut på Vångavallens gräsmatta imorgon. Laget gjorde en dålig insats mot Värnamo senast och behöver nu börja plocka poäng för att klättra i tabellen. Det är mycket viktigt. Det är viktigaste match i denna säsong. Så. Hur sugen är du på att gå ut och spela? Mycket. Allt. Då kör vi imorgon 3 poäng. Absolut.